Då lämnar jag ordet till dig, Oskar, i Visby, för nu ska vi ha ett samtal. Tack Josefin. Jo, det är så här att nu ska vi ha ett samtal om förutsättningarna för immersiva produktioner. Och med mig för att leda det samtalet och moderera lite så har jag Björn Sundberg som är verksamhetsutvecklare här på min enhet på Riksantikvarieämbetet. Välkommen Björn. Tack så jättemycket Oskar. Och tack så mycket för att jag får vara här. Och det har varit väldigt, väldigt roligt hittills att följa den här konferensen. Det är min första faktiskt nätverksträff för immersiva medier. Så roligt att få kasta sig in i hetluften på ingång och föra ett samtal här med några kvalificerade deltagare på temat förutsättningar för immersiva produktioner. Och med mig då idag så har vi några väldigt bra namn här. Jag börjar med Fredrik Edström som grundare och immersiv producent på Ivar Studios. Och ni har ju träffat på honom här tidigare under dagen. Och han har utforskat immersiva och interaktiva format sedan 2013 och varit del av flera stora prisbelönta produktioner för internationella kunder och dokumentära produktioner för bland annat National Geographics. Och jag vill börja med att ställa en väldigt enkel ja och nej fråga till dig Fredrik, och det är: använder du begreppet immersiva medier i ditt dagliga arbete? Nej, nu hörde vi inte, det var nog mutat tror jag. Nu då? Nu så. Ja, ah, sorry. Nu hör vi dig. Jag sa delvis, om jag får svara så. För att jag brukar säga immersiva format, men ja, immersiva medier, ja, det kan säga ja. Ja, härligt. Nästa ut är Ami Ekström. Nu ska vi se om Ami är med oss här. Ser dig där uppe. Härligt. Och med en meritlista som är alldeles för lång för att reciteras här i helhet. Men några godbitar kan väl nämnas. Senior Executive Co-Productions för Film i Väst. Suttit i styrgruppen för SVTs satsning Moving Sweden. Och varit samproducent för den här filmen Hopptornet. Som åtminstone för mig ger en slags hypnotisk verkan varje gång den dyker upp på TV. Så välkommen, och jag ställer samma fråga till dig. Använder du begreppet immersiva medier i ditt dagliga arbete? Tack så mycket för inbjudan vill jag först säga. Och nej, jag använder väl inte så mycket det begreppet dagligdags, utan vi använder något bredare och luddigare nya format. Men vi kan komma in på det närmare senare. Absolut. Toppen. Och sist ut här, men absolut inte minst såklart, det är Mikael Theorin som är utbildad kulturvetare med inriktning i idéhistoria och filosofi. Arbetat vid Stockholms kulturförvaltning och en veteran i sammanhanget och sedan 2016 verksamhetsledare för Kulturbryggan. Välkommen, och samma fråga till dig. Använder du begreppet immersiva medier dagligdags? Tack så mycket. Nej, det gör vi inte här på Kulturbryggan, men det finns kanske en anledning att se över det. Men det finns också väldigt många olika begrepp, och jag vet inte riktigt om man trasslar in sig i detaljer om man börjar liksom helt enkelt dela upp saker lite för kategoriskt. Så vi vet inte, vi gör inte det, men vi kanske inte heller ska göra det, eller så kanske vi ska göra det. Absolut. Ja, men det är bra. Det var en inflygningsfråga mest så där. Men ni kan väl kort beskriva er arbetsplats utifrån, om vi då får använda begreppet immersiva medier i det här sammanhanget. Så om ni bara max en minut kan beskriva vad ni jobbar med inom nya medier eller immersiva medier eller annat. Så jag tror vi börjar med Fredrik. Ja, sure. Jag driver ett produktionsbolag som jobbar med fokus på just de immersiva formaten. Vi jobbar nästan uteslutande med projekt där vi sätter fokus på storytelling i immersiva medier. Och samma sak där, vi väljer väl kanske inte att säga immersiva medier för att det kan bli så himla brett. Men främst hos oss har det varit ett fokus på VR och 360-produktioner. Men blir en del immersiva projektioner också. AR är någonting vi inte har gjort lite, men ingenting vi har fokus på. Så att jag jobbar som producent främst i en himla massa olika typer av VR-projekt och 360-projekt. För både kommersiella aktörer och många inom kulturarvssektorn. Spännande. Ami?
Ja, jag är ju då konsulent för kortfilm och nya format på Svenska Filminstitutet. Och ja, i namnet där så hör ni att vi fokuserar ju på film. Och film har ju en ganska klassisk idé kring sig. Att det är någonting man samlas gemensamt och tittar på i ett rum oftast. Men tiden utvecklas ju. Och i egenskap av konsulent för även då nya format så är jag väldigt ödmjuk inför att min kunskap är om än något begränsad men också har inte riktigt haft möjlighet att följa med i utvecklingen helt och hållet. Så nu håller vi faktiskt på att se över lite hur vi ska kunna jobba med nya format. Och jag använder mig av uttrycket nya format för att det är det vi använder för att inte exkludera någon som väljer att berätta något i rörlig bild men som kanske inte passar in i de vanliga gängse bilderna vi har av film än så länge. Både när det gäller teknik då, eller distributionssätt. För att vi är också plattformsneutrala, även om, återigen, filmen, biografen är ja, det som kanske först poppar upp i huvudet på folk. Men ja, så vi håller på med ett arbete, jag och mina närmsta kollegor, för att se över hur vi ska kunna jobba bättre med dessa formaten. Bland annat genom att se över ansökningsförfaranden och liknande. Där har min minut gått, insåg jag. Så jag lämnar vidare. Jajamensan. Härligt, men då hann jag inte bryta in. Så det var jättebra. Mikael? Jo, men jag jobbar som sagt på Kulturbryggan. Jag vet inte hur många som känner till Kulturbryggan. Kulturbryggan har funnits ungefär 10 år. En ganska liten bidragsgivare, en statlig bidragsgivare med ett nationellt uppdrag. Men jag kan väl säga det, jag har varit med ända sedan starten, sedan vi började fördela pengar för 10 år sedan. Och alltså immersiva medier brett tänkt har varit en, liksom, det har präglat vårt ansökningsflöde ända sedan dess. VR, AR, 360, robotik till och med. Alltså det angränsar och blir bredare. Så vi har sett det här länge. Väldigt tekniktunga ansökningar att ta emot. Och det som är, det här finns inom alla områden som vi tillämpar. Och vi har 14 olika konstområden som man kan begära sakkunskap inom. Så i första hand är det liksom sakkunniga inom de här respektive områdena som tittar på de här sakerna. Men som sagt, det har funnits länge. Det är inget nytt. Det är väldigt tungt och det är... Ja, jag kan komma in på det senare kanske, men det finns en del saker att säga om det. Men det har funnits länge och det är hela tiden närvarande. Mm. Yes, tack så mycket för inflygningen där. Ja. Tänk nu, vi har ju sett en mängd fantastiska exempel här under de här dagarna på olika produktioner och tittar vi på det så, och den här samlade expertisen som vi ser här, så känns det ju som att allting går på räls och vi har liksom fantastiska förutsättningar och jättemycket som händer. Men kanske med något ledande fråga så finns det några utmaningar eller rent av hinder för förutsättningarna för att skapa immersiva produktioner i Sverige idag? Och jag tror att jag börjar med att kasta frågan på Fredrik i det. Jag skulle säga att de stora hindren som finns idag är ju precis det som både Mikael och Emin nämnde, att de instanser som finns där man kan söka pengar kanske inte är riktade just mot immersiva medier och nya format, vilket gör att det kan vara ansökningsmallar och liknande som inte är anpassade för de nya formaten. Det kan också vara att de förutsättningarna man ska titta på, ska man ge pengar till det här projektet, kan handla om distributionskanaler som inte riktigt finns för till exempel ett VR-projekt eller ett AR-projekt. Hur ska vi mäta värdet i det här projektet? Jämfört med när man kanske gör en film och det finns distributionskanaler som har utformats under 150 år. Då kan vi liksom se att det här ska gå ut på bio. Det är väl redan där nu så att det finns vissa filmer som går direkt ut på streamingtjänster. Redan där sker ju en utveckling kring hur man ska söka pengar. Men för immersiva produktioner så ligger vi ju ännu längre bak. Hur ska man ens kunna mäta vart det här läggs ut? Det är någonting vi har stött på när vi har sökt pengar. Vi har saker som har setts av flera miljoner användare online, men då räknas inte det till de här traditionella mallarna när man söker pengar. För att den ligger tillgänglig på nätet, nedladdningsbar i en VR-headset, gills inte som
den typ av distribution som vi måste kvalificera in för att kunna söka pengar. Och det är därav jag tror att det finns ett stort problem att ska man söka pengar ur instanser som kanske inte är gjorda för de nya formaten, då finns det vissa delar av de här mallarna som man inte kommer kunna uppfylla. Och det är det som jag tror är en av de största nötarna att knäcka. Liksom. Hur ska vi komma och närma oss det här problemet då? Vem, någon som känner för att ta vidare, tänker jag, Ami eller Mikael? Ja, Mikael? Nej men alltså jag vet inte riktigt om jag håller med Fredrik helt och fullt här. Jag tror att, åtminstone inte vad det gäller kulturbryggan, vi tittar inte alls på, eller vi ställer inga krav på olika typer av distributionskanaler och sådana saker, utan vi tittar just på nyskapande aspekterna i projektet. Och då, vårt stora problem är snarare att det är många som använder VR, AR, immersiva medier i allmänhet som ett argument för att den konstnärliga idén i sig är liksom nyskapande. Problemet är att många av de här projekten är alldeles för tekniskt detaljerade beskrivna, så att den här konstnärliga kärnan hamnar liksom lite i bakgrunden. Jag ser inga problem med att vi kan ta emot och bedöma de allra flesta av den här typen av projekt. Och det gör vi också. Men det som jag ser som ett större problem, det är väl liksom förutsättningarna för den här typen av konst och kultur. Att det kanske saknas en infrastruktur i Sverige för genomförandet av den också. Om man pratar om lite mer storskaliga produktioner så har vi i alla fall fått höra från projektägare, sökande, utövare att det finns ett behov av lite mer anpassade lokaler för ändamålet helt enkelt. Det är vad vi kan se. Mm. Är det något du känner igen med eller vill komplettera eller flyga in en annan vinkel på? Jag håller med Mikael om att till att börja med så ska jag säga att i det rummet som jag då sitter och är konsulent för och ska fördela pengar utifrån ansökningar, så får jag in förhållandevis få projekt som jag identifierar som nya format. Mycket är den klassiska filmen. Så att min stora utmaning är ju både att se till att vi får in fler ansökningar, för vi behöver finna lite mer kritisk massa för att faktiskt kunna se vad vi behöver göra för anpassningar. Men det är ju lite vad är hönan och vad är ägget, vad ska vi göra för att få in fler ansökningar? Men bland annat så har vi ju pratar vi om hur vi ska kunna förenkla ansökningsförfarandet för de som söker med projekt som kanske inte passar in i gängse äldre mallar. Och när det gäller just tillgängliggörandet, som är väl det jag tittar på mest utifrån att, ja, mitt perspektiv, inte så mycket kanske hur många som kan se ett projekt, utan framförallt att det finns tillgängligt. Det är där många av de projekten som jag får in kan halta lite, för att de har helt enkelt än så länge inte knäckt nöten hur de ska kunna finnas tillgängliga över tid. Ofta är det så att man kanske har ett samarbete med en part som man inte vet hur länge det kommer finnas tillgängligt helt enkelt. Och det ser jag lite som en utmaning. Men som sagt, vad vi är ju vana vid i kortfilmsrummet att filmer inte har en jättestor publik, så att så länge den har någon publik så är det en okej typ av distributionsform, helt klart. Men det är ju spännande sida där med nya produktioner, nya former och att finnas tillgängligt över tid och så vidare. Fredrik, har du någon liksom input på det eller tankar kring det, Ami säger? Jag skulle säga att det är väl samma sak som har skett. Alltså, när man gör en kortfilm så finns det ju en miljon festivaler att ansöka till. Nu börjar ju det här breddas också, att många av de här festivalerna kanske erbjuder en VR och XR-del där man kan ansöka med projekten. Ett problem jag skulle säga där är att många av de festivalerna lägger på, nu har vi vår VR-del. Sen, ja, det är ju inte någonting att hänga i granen. Det är knappt att de visar upp de projekten, de har ingen distribution kring VR och så. Så att jag tror att det är där man också behöver titta på
att det blir kvalificerade VR-festivaler, det kanske finns ett fokus på dem. Det finns ju några av de större som har fullt fokus på att skapa väldigt bra immersiva delar, till exempel Venedigs filmfestival har ju länge haft ett fokus på att jobba med VR som format. Danmark har ju bland annat 3 stycken filmer eller upplevelser som blev antagna till Venedigs filmfestival nu. Så att det sker ju mycket inom det här fältet, och jag tror ju, precis som Mikael sa, att det finns säkert att man kan ta an vissa projekt, men det du nämner är att de måste vara nyskapande. Är det så att, är det den viktigaste delen för er, att projekten är nyskapande? För att vi måste ju också kunna titta på projekt, behöver inte alltid vara nyskapande i sitt format och den tekniska utformningen. Det måste ju också kunna vara att man söker med ett projekt som kanske är lågtekniskt och bara förädlar tekniker kring berättarknep och skapar en bra story. För det är det här som jag tycker är det största problemet. Att jag sitter i ledningsgruppen på flera av VR-utbildningarna här i Stockholm. Jag träffar väldigt mycket människor, och många projekt man ser som skapas har fokus på det tekniska och mindre på berättandet. Och det är berättandet vi kan göra berättelserna folk kommer ihåg. Liksom. Visst, den första filmen någonsin var den här tåget som åkte mot publiken. Alla blev skrämda. Sure. Men det blir ju berättandet som vi måste utveckla. Och det är här jag tycker, i det här forumet på immersiva medier, är det vi också ska kunna prata, att det finns så många berättelser vi kan göra på nya sätt genom att använda... Vi lämnar över frågan lite grann. Det var en tydlig fråga där till er övriga. Vill ni fånga upp den kring, är det nyskapandet som är, ja, eller hur vi vill säga, är det nyskapandet som är det viktigaste? Mm. Alltså det beror ju lite på om man lägger begreppet. Jag kan inte gå igenom hur vi värderar det begreppet eller hur vi bryter ner det i olika typer av bedömningsgrunder. Men jag delar ju helt och fullt Fredriks uppdelning här. Det är ju inte, alltså för oss är inte det, liksom, den nya tekniken i sig är inte det som vi belönar eller premierar, utan det är ju idén och hur man tänker sig konstnärligt gestalta den med hjälp av immersiva idéer eller medier. Det är det som är det centrala för Kulturbryggan när vi fördelar bidrag. Så den åsikten delar jag fullt ut. Vi kan inte liksom bara ge ut pengar till någon som tillämpar ett nytt medium. Det är inte riktigt själva grejen, utan det kan absolut vara lågtekniskt så länge det finns en konstnärlig idé som skiner igenom och som vi betraktar vara nyskapande, helt enkelt. Jag kan inte mer än bara hålla med, för att många av de ansökningar som jag får in är ju just det, att vi ska göra någonting som är så fräckt. Men vad ska ni berätta då? Och vad är det som berör den som tittar? För att många av dem som ändå är en publik för den här typen av berättelser har ju redan sett en hel del och är inte så blown away av bara begreppet VR längre, till exempel. Utan det måste ju vara, precis som Fredrik säger, alltså berättelser som också engagerar, för att de ska resa på ett genomslag och engagera publiken. Och då skulle jag säga att, men det är samma sak i den vanliga filmen också, att hellre en lägre teknisk nyskapande om det sker med en berättelse som är stark och jag inte har sett förut. Jättebra. Vi får in lite frågor i chatten här. Jag tänkte, några som är lite på det här temat är om man ska separera de här nya formaten eller om de bör hänga ihop med andra, exempelvis på evenemang och dylikt. Ska man ha speciella event för VR, AR etc. eller ska de hänga med på filmfestivalerna? Ordet är fritt. Spontant skulle jag säga att jag tycker att det är bra att det finns möjlighet att liksom korspollinera mellan de olika intressegrupperna. För att min erfarenhet är att även till exempel den vanliga korta filmen mår bra av att vara på en festival där det finns andra typer av uttryck också. Och jag gissar att det är samma sak för VR som har en del utmaningar när det gäller att festivaler till exempel måste ha bra tekniska setups med mera. Och då är det ju väldigt fördelaktigt om det finns fler typer av innehåll så att det blir en större bredd på publiken också, inte bara för de närmast sörjande och intresserade.
Tiden börjar rinna ut för oss här, så det finns ju hur mycket som helst att prata om på det här ämnet. Men jag skulle vilja fastna lite grann på en sak som du, Mikael, efterlyste, och det var nationell eller någon slags samordning, att prata lite kring det. Om vi skulle titta på en nationell samordning för nya medier eller immersiva produktioner, vad skulle den behöva innehålla? Väldigt snabb och enkel fråga att avsluta så här på. Ja, jag vet inte om jag är rätt person att svara på det. Kanske Fredrik som egentligen som är utövare, som det är från utövarna. Jag tror att det som skulle behövas, om det skulle vara en ny samordning eller ett ny instans att söka pengar ifrån, är att det som är, jag förstår ju varför Filminstitutet har gjort att det är kortfilmer och nya format, men det gör ju också att det är den här double-edged sword. Hur ska man kunna välja, vad ska man fördela vart? Tittar vi på externa instanser utomlands, till exempel i Danmarks Filminstitut, så har de ju ett mer fokus på att här har vi nya format, vi har en konsulent som jobbar med det. Tittar vi i Tyskland finns det samma sak, Bayerns film, Munichs Filminstitut har gjort väldigt många fina immersiva produktioner. Jag tror att vi behöver hitta en instans där man kan komma och utforska de här knepen, som också kan bidra med support, där folk kan komma tidigt med sina idéer och säga det här är det jag vill göra, wild and crazy tech, där man då kan ta ner dem på jorden och säga vi behöver inte ha wild and crazy tech, vi ska ha fokus på berättandet. Och det är det som inte finns idag. Det finns ingen instans att prova såna här idéer. Jag får jättemycket folk som söker till oss och vill prova på saker eller använda vår teknikstall med prylar, och det erbjuder vi gärna när det går. Men det är ju här man skulle gärna vilja att det finns någonting, en instans där man kan söka support som kreatör, kunna gå och få prova sina idéer och kanske få hjälp av oss experter som har jobbat med inom fältet länge. Där man då också kan koppla in människor som Amy och Mikael, som då kan komma med andra input som visar så här funkar det i vanlig film eller de här produktionerna, och det här är det vi premierar. För att de här instanserna finns inte idag, och det finns ingenstans att riktigt ställa de frågorna i Sverige, tycker jag. Jag tror att det där får bli slut. Ja, vi har okej. En väldigt, väldigt kort replik från Mikael. Ja, jag kan bara nämna det att vi på Kulturbryggan håller nu på att utarbeta ett nytt program, kan man säga, som handlar om att skapa en infrastruktur för det kreativa. Vilket också troligtvis, eller där kan man tänka sig att den typen av nästan inkubatorliknande verksamhet som du efterlyser skulle med största sannolikhet kunna rymmas inom det programmet. Så jag ville bara nämna det kort. Jättebra. Spännande. Nej, men då har vi fått både utmaningar och möjligheter och lite framtidsspaning här. Och jag rekommenderar er att kika in i chatten där också. Det var ett antal frågor och framförallt ganska mycket påhejande kring det här med att innehållet och storytellingen och annat är det är viktiga. Så vi tackar panelen så jättemycket för er medverkan, och på återseende. Tack så mycket. Tack.